Så ska vi se. God morgon allesammans och varmt, varmt välkomna till Riksantikvarieämbetets höstmöte 2018. Jätteroligt att se er alla här i Münchenbryggeriet. En fantastisk miljö tycker jag. Vi är sammanlagt över de här dagarna runt 300 deltagare som representerar verksamheter och roller, och vi kommer ifrån hela landet. Jag vill rikta ett särskilt välkommen till flera riksdagsledamöter, parlamentariker från riksdagens kulturutskott som är här idag. Jag vill också särskilt välkomna vår statssekreterare Per Olsson Frid som har här framme med oss idag. Och jag vill också särskilt välkomna min finske motsvarighet Johanni Kostet, som är här tillsammans med flera av sina medarbetare från det finska museiverket och deltar i årets höstmöte. Och jag vill också särskilt välkomna min åländska motsvarighet Vivica Lönndahl, som representerar den självstyrande åländska kulturförvaltningen. Hörrni, det här mötet... Frågan är om jag ska byta mick kanske. Jag tror att det är något glapp i den här. Det är en på väg tror jag här. Det här mötet... Det här mötet livestreamas också. Så att jag hälsar alla er som följer oss via webben särskilt välkomna. Och jag vill också välkomna Utbildningsradions tittare som tar del av den här dagen och morgondagen i efterhand. Vi har Utbildningsradion på plats som filmar och kommer alltså att sända detta vid ett senare tillfälle. Hörrni, är det inte märkligt hur vissa dagar så där bara kan etsa sig fast i ens minne? Man minns exakt vad man gjorde. Man minns dofter, man minns synintryck och man minns exakt hur man kände sig vid det här tillfället, även om det kan vara för ganska länge sedan. Jag kommer aldrig att glömma förra gången som jag inledde ett höstmöte. Det var för 2 år sedan och det var en ganska märklig morgon. Jag är rätt övertygad om att ni som var med för 2 år sedan också kommer ihåg den här morgonen. Vi vaknade upp till nyheten att Donald Trump hade blivit vald till USAs president. Tämligen oväntat. Och inte nog med det, fram på småtimmarna hade en rejäl snöstorm dragit in över Stockholm. Och det låg flera decimeter ny snö på marken och nästan allt stod stilla. Tystnaden hade lagt sig kompakt över staden. Och folk pulsade fram och såg på varandra, kanske nickade till lite grann så där i samförstånd kring vädret och kring världens beskaffenhet. Några veckor senare så publicerade Språktidningen en artikel om 2016 års engelska ord enligt Oxford Dictionary. Kommer ni ihåg vilket det var? Post-truth, eller som det brukar kallas på svenska, postfakta. Ett adjektiv för en värld där känslor och personliga övertygelser trumfar fakta. En värld som i sanning är i rörelse. Inför höstmötet 2016 hade vi också ringat in ett antal framtidsutmaningar som vi såg som viktiga, eftersom att de på olika sätt och på kanske på ett större plan också påverkar förutsättningarna för oss att genomföra vårt uppdrag. Och de utmaningarna handlar om samhällets förmåga att balansera sociala spänningar, att hantera att den nationella gemenskapen som vi känner den är under någon form av omförhandling. Och det handlar om att hantera vad som av många upplevs som allt snabbare förändringar och en ökad komplexitet. Och årets höstmöte tar särskilt avstamp i det sistnämnda.
Hög förändringstakt är kanske inte unikt för vår tid, men det finns nya faktorer som på olika sätt tror jag skruvar upp den här komplexiteten. Flera av tillvarons konstanter i rörelse. Jag tänker på klimatet, jag tänker till exempel på vad utvecklingen av artificiell intelligens kan komma att leda till och på vårt allt mer individualiserade samhälle. Vad betyder det att många människor idag upplever tillvaron som allt mer komplex? Att även den som kanske aldrig har ryckts upp med rötterna och behövt fly varken våld eller mänsklig misär kan ha anledning att känna sig rotlös och leva med känslor som krockar med våra allmänmänskliga behov och känna någon form av mening och sammanhang och tillhörighet. Ja, vi lever i en tid då idéerna och förutsättningarna för samhällsbygget är i någon form av rörelse. Och vilken roll spelar då kulturarvet här? Har kulturarvet på något vis potential att bidra i de här olika förändringarna? Ja, jag är ju övertygad om det. Pontus Wasling, som är hjärnforskare och som ska tala här imorgon, han säger så här. Minnets starka dragningskraft får oss ständigt att försvinna från nuet tillbaka till det förflutna, samtidigt som minnena behövs för att konstruera bilder av framtiden. Alltså både som individer och samhälle så behöver vi ständigt förhålla oss till dåtid, till nutid och till framtid. Vi kan inte göra det. Och då blir kulturarvet betydelsefullt som byggstenar som gör det möjligt för oss att orientera oss i tidsdimensionen både som individer och som samhälle. På Riksantikvarieämbetet bjuder vi in till mängder av möten varje år, seminarier, utbildningar, mycket annat. De allra flesta handlar om konkreta verksamhetsnära frågor. Det kan handla om hur vi skapar en digital arkeologisk process, eller om hur museer kan vidga sin publik, eller kanske om hur kulturarvet påverkas av klimatförändringarna. Men höstmötet, det är arenan då vi lyfter blicken ännu lite högre. Vi vill att det ska vara en mötesplats för yrkesverksamma från olika delar av samhällslivet och som kan inspirera till olika erfarenheter, perspektiv och kanske också vara en plats där skilda uppfattningar om sakers beskaffenhet faktiskt möts och kan diskuteras på ett meningsfullt sätt. Som statlig myndighet så vilar vi tryggt i det uppdrag som regering och riksdag har gett oss. Det är inte vår uppgift att tala om vad andra ska tänka och tycka. Men det är vår roll att tillhandahålla en arena för alla oss som på olika sätt har någon form av beröringsyta med kulturarvsfrågor. En plats där vi kan mötas, låta oss inspireras och kanske också utmanas en smula. En plats där vi tillsammans kan föra konstruktiva samtal över olika gränser med utgångspunkt i kulturarvet. Hörrni, varmt, varmt välkomna allesammans till 2018 års höstmöte. Med det så skulle jag vilja välkomna en mycket viktig person under de här två dagarna upp på scen, nämligen vår moderator Evelina Wahlqvist. Vi ger väl henne en applåd, va? Gör vi inte det? Hej Evelina. Välkommen Evelina. Du och jag, vi sågs senast för 2,5-3 år sedan någonting. Då jobbade du på Riksutställningar med omvärldsanalys och du var inne och hjälpte oss på Riksantikvarieämbetet att genomföra ett regeringsuppdrag. Ett visionsarbete kring Vision 2030 för kulturarvsarbetet. Nej, du hörs inte. Ska du låna min mick? Jag ger den till dig här. Vill du bara kort berätta lite om dig själv, Evelina? Ja. S-
Så där. Jag får ju börja med att säga att jag tycker det är jättetrevligt att vara här i ett rum fullt med så mycket kunskap och så mycket perspektiv och äran att få vara närvarande när vi ska diskutera så spännande och viktiga saker. Lite kort om mig. Jag är väl delvis här därför att jag har en gedigen utbildningsbakgrund inom just omvärldsanalys och vi kommer ju ha fokus på omvärlden och hur vi förhåller oss och relaterar till den i kulturarvsarbetet. Jag har forskat om regional utveckling, om kreativitetens, konstens och kulturens roll i samhällsutvecklingen. Sen har jag, som du redan nämnt Lars, jobbat på Riksutställningar som utredare och analytiker. Och det var en fantastisk tid då jag hade nöjet att samarbeta med Riksantikvarieämbetet. Och nu för tiden så jobbar jag med att göra omvärldsanalys för västsvenskt näringsliv faktiskt. Se där, vad spännande. Inte den här också. Nu räcker det faktiskt. Du som har jobbat mycket med omvärldsanalys, Evelina. Kort fråga, enkel fråga. Vad tycker du är viktigt för oss som är här idag att tänka på just när det gäller omvärldsanalys? Ett, gör en omvärldsanalys. Två, ta vara på er nyfikenhet i verksamheten och i organisationen. Och särskilt de som är så där nördiga som mig och älskar att göra omvärldsanalyser. Och tre, skräms inte av vad ni ser i omvärldsanalysen. För kom ihåg att ni är också viktiga aktörer i den här föränderliga omvärlden. Så kombinera omvärldsanalys med en bra, solid invärldsanalys. Och våga tro på era intentioner, syften och mål. Strålande tack. Då lämnar jag över scenen till dig, Evelina. Varsågod. Tack. Så där. Jag tänkte börja med att sätta ramverket för det här höstmötet. Programförklaringen lyder ju så här. Kulturarv i en föränderlig värld. När rörelse är det konstanta. Det är ju en speciell tid vi lever i, eller hur? Eller hur många här inne tycker att det är en speciell tid vi lever i? Upp med handen i så fall. Ja, men det är ganska många, en klar majoritet. Jag minns när jag för ett tiotal år sedan hade nöjet att hamna i ett sensamtal med professorn, eller numera professor emeritus i idé- och lärdomshistoria, Sven-Erik Lidman. Han hade en liten annan syn på saken. För när jag ungt och ivrigt hade deklarerat att jag tycker att det är en särdeles speciell tid vi lever i just nu, så svarade han: "Tja, alla nya generationer tycker att de lever i en speciell tid." Och den kommentaren har jag fått bära med mig. För jag var ju trots allt ung i en tid när globaliseringen tog fart och digitaliseringen tog fart och teknologiska innovationer avlöste varandra. Och jag så fortfarande uppenbarligen. Och jag upplevde världen som full av möjligheter. Men också väldigt, väldigt komplex. Och jag tycker att världen är än mer komplex nu än för 10-15 år sedan. Kanske därför att vi har så starka strömningar åt olika håll, så väldigt mycket olika idéer om vad samhället och världen behöver. Och vi ser en politisering av kunskap och fakta som gör att det är svårt i kunskapsflödet att veta hur man ska sålla. Men om man sneglar då på komplexitetsforskningen så skulle den säga att ja, men livet har alltid varit komplext. Det är själva grundbulten för livet på den här planeten och i detta universum. Det är komplext. Och det är ju inte bara sammanhang och platser och situationer som är komplexa. Jag är komplex. Du är komplex. Vi är ju alla små vandrande universum. För att kanske då läras att orientera i den här enorma komplexiteten så finns det ett begrepp som heter VUCA. Och
Och det här begreppet har vi inspirerats av när vi har planerat höstmötets två dagar. VUCA-begreppet uppstod först i ett försök på 80-talet att förklara osäkerheten runt kalla krigets situationer. Men sedan 90-talet så har det använts i militära sammanhang, och efter det så har det anammats av både offentlig sektor och näringsliv och även utbildningsväsende och ideell sektor för att förhålla sig till en snabbt föränderlig ovärld med mycket ovisshet och osäkerhet. VUCA består då av fyra bokstäver. Volatility, som syftar till den instabilitet som råder i samhället och i världen. Och den snabba rörligheten också förstås. U:et, uncertainty, syftar på ovisshet, osäkerhet och svårigheten med att förutse vad som händer framåt. C:et, complexity, står förstås för komplexitet. Och ambiguity står för tvetydigheten. Hur ska vi kunna tolka när vi får så många olika faktaunderlag och budskap samtidigt? Vi behöver anamma multipla perspektiv. När man pratar då om att vi lever i en VUCA world eller en VUCA värld, så behöver vi ju förstås också då förhålla oss till det. Och många organisationer har valt att förhålla sig till VUCA-begreppet när man rekryterar. Många säger att man behöver rekrytera ledare som klarar av att manövrera som en kapten mitt i natten på ett stormigt hav. Och man behöver rekrytera medarbetare som... Oh, nu svajar den här mikrofonen också. Jag försöker fortsätta. Man behöver rekrytera medarbetare som är flexibla och beredda att byta riktning så fort det behövs. Å andra sidan är det antagligen... Jag tappar flödet här, känner jag. Can I have another microphone, please? Ja, jag tänkte säga att det är just den här snabba föränderligheten och vår extrema anpassningsförmåga därefter som gör att vi också lever stressade och allt fler blir utbrända i det här samhället. Så att det för ju med sig konsekvenser som kanske inte bara är bra. Hade Charles Darwin dykt upp ur graven här, så tror jag han hade sagt att vår anpassningsförmåga är en välsignelse men också en förbannelse, för vi drar det väldigt hårt ibland. Vissa organisationer har använt sig av VUCA-begreppet för att hantera föränderligheten och osäkerheten på ett smart sätt. Och då brukar utgångspunkten låta så här. Vi kan inte organisera hur världen ser ut, men vi kan faktiskt organisera oss internt på ett sätt som är hållbart. På ett sätt där vi svarar upp för det vi tycker är viktigt, och vi ser till att våra medarbetare kan hantera det som sker runt omkring oss på ett sunt och hälsosamt sätt. Det är också många organisationer som jobbar intensivt med scenarioplanering utifrån VUCA-begreppet. Och då nöjer man sig inte med ett eller två eller tre scenarion, utan man jobbar med 5, 6, 7, 8, 9, 10 scenarion för att man ska vara beredd på möjliga utvecklingar. Och det finns också organisationer som säger att på grund av att omvärlden är så osäker, så tänker åtminstone vi vara otroligt tydliga i vår ambition. För vi vet vart vi vill komma, oavsett om vi behöver vara flexibla på vägen. Så, tillbaka till min ungdomsfunderingar över vad som är speciellt med vår tid och den snabba föränderligheten. Så tänker jag någonstans att det VUCA-modellen framförallt ger oss, det är
en acceptans av osäkerhet, ovisshet och snabb föränderlighet. För visst är det lätt att känna sig sårbar när allting förändras och när vi inte riktigt vet i vilken riktning vi ska titta eller vandra. Och jag tror att VUCA har hjälpt oss, i synnerhet i väst, att omfamna den ovissheten en aning. Hade du frågat en indier så hade det varit lite mer självklart. I Indien ser man nämligen att livet är uppdelat i, eller själva livscykeln är indelad i tre faser. Först har vi liksom skapelsprocessen av något nytt. Sen kommer vi in i fasen där vi försöker bevara det vi har skapat. Och den tredje fasen, det är den vi nedmonterar och tar död på det som har skapats tidigare för att ge utrymme åt någonting nytt. Och kanske är det så att de här livscyklerna av skapande, bevarande och nedmontering snurrar snabbare just nu. Och kanske är det därför vi upplever att vi har mindre tid över än någonsin. Eller som Thomas Hylland Eriksson sa, i och med teknologisering och digitalisering så trodde vi att vi skulle ha mer tid över till annat, men det är tvärtom, vi upplever att vi har mindre tid för att det är högre krav ställda på oss. Och vad det gäller tiden så behöver vi idag kanske mer än någonsin förhålla oss till här och nu, vad vi vill i framtiden, men också våga titta på de långa perspektiven. Ska vi skapa en ny framtid eller ska vi repetera historien eller ska det vara en kombination av både och? De här dagarna kommer att ha många intressanta talare. Forskaren Ida Östenberg kommer att tala om de långa tidsperspektiven och hur vi ska förhålla oss till dem i en föränderlig värld. Vi kommer att ha Pontus Wasling här som kommer att tala om de här frågorna utifrån det väldigt nära våra hjärnor. Vi kommer att ha Jenny Lund på besök från kommunikationsbyrån Prime som kommer att tala mer konkret om vad kan vi göra här och nu om vi inom kulturarvsområdet vill bidra till en socialt hållbar utveckling. Och vi kommer också att ha Sada Mire på besök vars personliga historia gestaltar och förkroppsligar mycket av det som vi talar om under de här två kommande dagarna. Och med det nämnt så har jag faktiskt bara nämnt några av många intressanta människor som kommer dyka upp på scenen. Och jag ser fram emot att umgås mer med er på rasterna. Och ni kommer att ha fantastiska runda bordssamtal också. Så att jag tror att det här kommer bli både viktiga, spännande, intressanta dagar. Och ja, med det sagt så vill jag bjuda upp på scen Nadja Izzat. Hej Evelina. Hej, välkommen Nadja. Ja. Jag tycker att du ska få berätta vad du har för uppgift här idag. Du är ju nämligen publikens ambassadör. Det stämmer. Jag ska vara er länk, bryggan, bron upp till publiken. Era frågor, funderingar, tankar och reaktioner på det som sägs här idag är tanken att ni ska förmedla genom att ställa i den här fiffiga höstmötesappen. Jag vet inte om ni har fått instruktioner precis. Där finns det en symbol som heter Mess Out. I den skriver ni era frågor. Och så finns det en frågeredaktion som kommer att välja ut en, två eller tre frågor, vad vi hinner med, till talarna på scenen. Och de frågor som vi inte hinner med är inte förgäves. För vi återkommer vid runda bordssamtal. Och då kan det vara intresse att dela med er av dem till era bordsgrannar. Det är bland annat min uppgift att förmedla de frågorna. Föreläsningar och anföranden på scen så passa på att skriva era frågor så att de har en chans att komma med i urvalet sen. Vi kommer ju tyvärr inte hinna ställa mer än ett par eller några frågor efter varje anförande, men det är därför vi tycker att det är så viktigt med runda bordssamtalen där vi har tid och verkligen reflektera över saker. Och vad kan jag mer nämna? Att när vi har en engelsktalande talare på scen så är det helt okej att ställa frågor på svenska också, förstås. Absolut. Och sen för att förenkla för frågeredaktionen så kan man tänka på om man vill rikta sig speciellt till Carl eller Ida så skriv gärna deras förnamn först i er fråga. Och ni får själva givetvis vara anonyma med era frågor om ni vill det. Jättebra. Mm.
Vad mer kan vi berätta om dagarna? Det är ju en livestreaming som pågår här. Vi tycker att det är jättekul att ha folk med oss på distans. Och vi har också kunskapskanalen på plats. Kunskapskanalen kommer att sända detta om cirka 5 veckor. Och därefter så kommer UR Play att visa scenframträdandena online under ganska lång tid. Precis. Och sen så har vi ju massa mat och dryck. Oh ja, det är viktigt. Till exempel fika har vi här utanför. Ska vi bjuda till kaffe? Det är ju dags att bjuda till kaffe. Så jag vill passa på att dricka någonting som värmer eller svalkar. Passa på att ta lite frisk luft om det behövs. Passa på att hälsa på någon som du kanske inte har mött förut. Ja. Så ses vi här igen om ungefär 15 minuter och träffar Ida Östenberg på scenen. Det blir jättespännande. Ha det trevligt så länge.